26, eller 27, vad säger den? Du har en månadslön på 20 700 kronor och får välja mellan två alternativ. En löneökning med 800 kronor. En löneökning med 4%. Vilket alternativ väljer du för att få en så hög löneökning som möjligt? Jo, så har du ska höja den där. Som du ska ha 20% hela då. Metod 1. Vad är 20% tänkte jag? 4% ska det vara. Metod 1 då. Så har du hela. Som är 20 700 kronor. Och andelen. Så får du 4%. Eller 0,04. Då har man 20 000. Eller jag är förvirrad nu. Jag har delen är hela. Multiplicera med andelen. I decimal form så har jag hela är 20 700. Multiplicera med 0,04. 20 700 multiplicerar 0,04 är 828. 828 kronor. Så ser jag här redan att jag väljer 4%. Därför jag får 28 kronor till. Metod 2. Så har ni 100%. Motsvarar 20 700 kronor. Andel 1% då blir 207 kronor. Man dividerar den här med 100 så får jag 207 kronor. Så 4% nu blir 207 kronor multiplicerad med 4, så får jag 207 multiplicerat med 4, så får jag också 828 kronor. Så jag skulle välja, om vi skriver svar då på den frågan, vilket alternativ jag skulle välja, alternativ B.